Välkomna till ännu ett avsnitt av Kosmologipodden vår podcast för samtal kring olika frågor som relaterar till den danske författaren Martinus världsbild. Jag sitter här i Martinus Center Klint i Danmark. Jag heter Pernilla Rosell och är en av redaktörerna för podden. Och Bredvid mig så har jag Lars Palerius, som också är en av redaktörerna och vi är jätteglada här att vi har lyckats fånga Karin Jansson som gäst. Till vår podd. Välkommen, Karin. Tack. ska du, ha. du är en av alla föredragshållare här i Martinus Center Klint och du har ju också många gånger hållit föredrag i Stockholm. Och vi är, det är den 2 augusti 2018, precis idag. Vi har en torr och varm sommar och precis för någon dag sen höll du ett väldigt spännande föredrag som handlade om framtidens samhälle det humana samhället som växer fram. Så det, det tänkte vi att du ska få berätta lite mer om. Men eftersom vi har en ny gäst här i podden så är det alltid lika roligt att få höra kanske lite om dig själv först. Om du skulle vilja berätta lite om din bakgrund och hur du kommer sig att du intresserar dig för Martinus kosmologi. Ja, Första gången jag var här på Klint det var faktiskt 1981. Så det var precis samma år då Martinus gick bort. Och min väg in i det här intresset för kosmologin det kom genom att jag blev vegetarian och började intressera mig för hälsa. Och då kom jag, jag flyttade som ung då till Göteborg för att studera och där fanns faktiskt ett litet gäng av ungdomar som var vegetarianer. Nu för tiden är det ju inget märkligt, man behöver inte ha en organisation för det men på den här tiden, slutet av 70-talet, början av 80-talet så var det faktiskt ganska ovanligt, så vi brukade träffas och ha, ja, ha olika möten och så där. Och I det här gänget var det många som var intresserade av Martinus också. Så det fanns ju en stark koppling där. och I början tyckte jag att det här var lite märkligt och jag förstod inte riktigt. Jag tyckte det var lite konstigt med det här intresset för en gammal gubbe i Danmark, som jag tänkte då, som 20-åring. Så när de andra i gänget åkte ner till Martinus födelsedag 1980 och det kom ju att bli hans sista födelsedagsfest då åkte jag faktiskt inte med. Men på vintern efter det här så åkte det här gänget till fjällen för att åka skidor, men vi hade dåligt väder. Snön uteblev, vi kunde inte åka skidor. Och då började vi istället bläddra i Martinusböckerna och de började visa mig alla symbolerna. Och det var som hela kosmologin bara ramlade ner i mig på några dagar, kan man säga. Att jag insåg att ”Wow, det här är helt fantastiskt!” Det är ju det här jag letat efter. Jag hade hållit det lite ifrån mig för att det kändes lite mystiskt. Men när jag väl började läsa Livets bok så var det en otrolig befrielse. Så Det var så det började. kan man säga och Sen har ju det här intresset hållit i sig, som det har gjort för många här på Klint. Har man en gång börjat läsa böckerna är det ganska svårt att sluta. Men Hade du någon slags andliga intressen innan du stötte på Martinus? Jo men alltså, Jag var uppvuxen på landet, och där var ju eh, framförallt frikyrkan väldigt stark. kan man säga. Så att Det var lite självklart att man var lite med i kyrkliga sammanhang, gick i söndagsskolan och sånt som väl knappt finns idag. Eh, så att eh, alltså, Kristendomen var ganska naturlig för mig. och Jag tror faktiskt att jag i stort sett i hela livet har haft eh, gudskontakt och bett. kan man säga. Så det här med bönen har varit ett naturligt redskap för mig. Jag vet att när jag, när jag var som mest tvivelaktig, det var kanske under gymnasieåren då brukar mina böner börja med Gud, om du finns. <laughs> Men det är ungefär så pass långt borta jag har varit. Så Det har liksom funnits med mig som en barnatro som så småningom blev, no, blev något mer intellektuellt. Och, och Under den tiden... så hade jag, alltså, På 70-talet var det ju också lite intresse för ufo, och yoga och det kom lite new age. Alltså Det kom mycket sådana här saker som var lite spännande även på 80-talet och då, ja, då intresserade man sig lite för, för det mesta kan man säga. Va? Sen har mycket av det där fallit bort för, för Martinus har gett så mycket bra svar att man kan släppa många andra riktningar. Det är intressant det du säger att du alltid har varit kristen och, det, och det, då kommer jag att tänka på också när jag var väldigt ung. Jag är så pass gammal idag så att jag tillhör ju den generationen som hade och Jag minns på lågstadiet, det är faktiskt en av de få saker jag kommer ihåg från min skoltid där. Det är just de där lektionerna och de här fantastiskt spännande berättelserna. Och Den som gjorde starkast intryck på mig, det var den där berättelsen om samariten som hjälpte en person som låg svårt skadad i något dike. Eller vad det är nu. Jag minns inte riktigt i detalj. Just med den historien, att han gick över och hjälpte den som inte tillhörde hans egen klan. Det kom jag ihåg. Det gjorde ett väldigt, väldigt starkt intryck. Mm. Men Jag tror på samma sätt att alla de här historierna som berättades i söndagsskolan och även i skolan... Att de har satt en ganska... Liksom, ja, alltså de har gett någon slags grund, kan man säga. Och Det gör det också på många sätt lättare att läsa Martinus eftersom han ofta relaterar till de här historierna. Så är inte det främmande. för mig. Så det kan ju ha varit svårare att ta sig in i kosmologin för de som har kommit med kanske från, ja, mer haft ett politiskt intresse och inte vuxit upp i hem där religionen fanns som ett naturligt inslag. Jättespännande och förstås spännande att det här intresset har hållit i sig under alla år sedan dess. Jag vet också att du har arbetat med väldigt många olika saker i ditt yrkesliv. Mycket med språk och journalistik, eller hur? Och medier och idag om jag har förstått det rätt har du också grundat en folkhögskola. Stämmer det? Ja, jag har varit med och startat en folkhögskola. Jag har inte gjort det själv. Men jag, det är precis som du säger, jag har haft många olika intressen i livet och jobbat med lite olika saker. Jag har också en bakgrund i språk och media. Och jag håller fortfarande på med en tidning om ekologisk odling. Och eftersom jag var uppvuxen på ett jordbruk så var det här med odling det var väldigt naturligt. Det är någonting jag har lärt mig från början och jag haft med som ett intresse hela livet. Som vegetarian så har ju utbudet av mat inte alltid varit det bästa så då har det varit skönt att kunna odla lite själv. Och så småningom kom jag att göra en tidning om ekologisk odling och jobbade också för en förening som har med det här att göra. Och då var vi, ja, för tio år sedan ungefär, ett antal föreningar som har det här intresset som gick tillsammans för att ansöka om att starta en folkhögskola. Så det har varit en lång process. Vi fick ansöka, tror jag det var, åtta gånger eller någonting sånt där innan vi till slut fick ja ifrån staten. Men nu är jag då med och driver en folkhögskola i, i Skåne. Så det är fantastiskt att det, det gick vägen. Verkligen. Och tycker du, nu förstår jag att ni är en grupp som, som driver det hela och så, men tycker du också att du har hittat inspiration i just Martinus litteratur till det här med ekologisk odling? Ja, men alltså Det här går ju ihop. Martinus pratar ju om kretslopp och hållbarhet även om han liksom inte använder de orden som finns idag. Och Han pratar ju också om hur vi ska utveckla nya typer av mat och vad vi bör äta. och Så, där. så att, och man kan säga att Mycket av det Martinus pratar om, att det är viktigt att vara vegetarian och så, det är ju så många unga som har det i sig och som längtar också efter ett annat typ av samhälle. Så i den gruppen av människor som kommer till oss så finns det ju både en, en längtan till det här ekologiska och naturliga men också väldigt mycket en längtan bort från det kapitalistiska samhället och hitta en annan livsstil. Eh, och det stämmer också väldigt mycket överens med det Martinus säger. Så man kan säga att det är ju humana människor som jag möter och de blir ju väldigt inspirerade av att träffa ja, humana lärare, kan man säga. Så det, det är ett fint sammanhang att röra sig i. Jag vet inte, men jag antar att du inte pratar så mycket. Jag tänker på din utan av ja, Martinus då. Men kanske mer på ett indirekt sätt mm. visar liksom, riktningen framåt. Ja, alltså, jag, pra, jag pratar inte Martinus i, i det sammanhanget. För det, det, det tillhör liksom inte riktigt skolan på det sättet. Men däremot så tror jag kanske att det skiner igenom. Och, Alltså många av de tankarna som vi har här, när det nu gäller det framtida samhället, det vi ska prata lite om här idag, så stämmer ju det överens med väldigt mycket av vad den här humana gruppen människor längtar efter. Det är precis åt de här hållen de vill gå. Så, så ja, det, det stämmer ofantligt bra egentligen. Mm. Jag tycker det låter klokt faktiskt. att eh, Än så länge så är det väl inte riktigt där än på många sätt. Och då tror jag att det bästa man kan göra det är att vara ett levande exempel för de tankarna som man vill förverkliga. Och det låter som att du, ja, helt enkelt gör helt rätt. Men det blir ju också en slags osäkt övergång här, du har ju redan varit inne på det. Du har alltså ett jättespännande föredrag här om framtidens samhälle som kanske börjar lite grann redan idag. Vi, vi har haft en hel del poddar där vi har pratat om vår nutid och vår samtid och också mycket om den polarisering vi ser idag som vi försöker tolka och, och, och inser att det är en ganska besvärlig tid vi lever i som många också upplever som kanske otrygg eller skrämmande men Martinus ger oss ju hopp för framtiden. Vill du berätta lite om det som, som Martinus berättar om framtidens samhälle? Ja, alltså det, är ju, det är ju flera olika steg. För Det är ju som du säger, att ganska, det är ganska lätt just nu att fastna i tankar om att vi har svårigheter framför oss, att det är mycket krig och konflikter, vi ska gå igenom en svår period. Men, och, och det är säkert så det är. Men parallellt med detta så sker ju också en framväxt av det, det nya humana samhället. Det sker ju hela tiden via människor. Så att även om det inte syns just nu kanske i de politiska partierna och i, ja, på, på lite mer öppet så här så menar jag att väldigt många människor delvis befinner sig utvecklingsmässigt i ett mer humant samhälle. Och jag kan ju se eh, Många av framförallt unga människor som jag möter på skolan de väljer ju till exempel att leva kollektivt. Det är ett ganska självklart sätt för dem att leva. Både för att det ska bli lite billigare men också för att de helt enkelt inte vill bo själva. Och där kommer ju också polförvandlingen in. Att för många här så fungerar det inte med tvåsamheten och familjelivet och sådär. Och då blir det ju väldigt tråkigt egentligen att leva själv. Det är ju den utvecklingen vi har haft. Var man brukar väl säga att det är, vad är det, 40 ensamhushåll eller något sånt där i Stockholm. i alla fall. Va? Så Ungdomar väljer att leva tillsammans, dela på väldigt mycket. De vill ofta inte riktigt vara med i den kapitalistiska ekonomin utan de väljer att kanske leva på ganska lite pengar. Och, och, ja, så det, och det här är också någonting- som Martinus faktiskt pekar på. Han, han pratar ju kanske lite förvånande om att vi i framtiden ska leva i stora palats där vi just kommer att dela på allting och, och där vi har gemensamma matsalar och underhållning. Och, så Vi behöver inte ha så mycket egna personliga prylar helt enkelt i framtiden utan det kommer att finnas där gemensamt. Och I samband med det så säger han ju också att vi kommer inte kommer att ha städer på det sättet vi har idag- Alltså, och vi vet ju hur städer det är. Det är väldigt mycket folk, det är, det är bilar, det är stökigt, det är ljudligt. Utan de här palatsen säger han kommer att ligga i naturen istället. Och runt omkring palatsen kommer man ha sina odlingar och sin matförsörjning. Så det är egentligen en, en helt annan struktur kan man, kan man säga än vad vi ser idag. Han talar ju om ett kontantlöst samhälle, alltså inga pengar. Utan... Varje individ får ett arbetskvitto som visar att man då har gjort sina dagar. Vad man nu vill välja att hålla på med i, i form av arbete. och Han pratar också om något, ett välstånd där han säger att vi kommer att leva som miljonärer. Och till och med mer. Och då tänker man liksom, i konkreta pengar. Så kan vi ha så mycket pengar på, på, på banken? Men det är inte det det handlar om. och Sen är tanken inte egentligen så underlig. för att Om man tittar på hur mikroskopiskt få människor det som äger hälften av världens rikedomar nu. Och hur mycket pengar som läggs på vapen. Om de sakerna, det vill säga att så, många, så få människor inte äger utan fördelar och hela den enorma slöseriet av resurser på vapen, om det fördelas, ja men det är klart att vi har en... en var, var man har ju då tillgång till det som Martinus använder som en bild av, att vi ska leva bättre än miljonärer. Och det är klart att eh, Den som har tröttnat på kapitalismen idag den ser ju att det är så mycket, otroligt mycket vad ska vi säga, meningslöst jobb som utförs. Hur många människor håller inte på och försöker mm. att sälja på andra människor prylar? Hur mycket prylar tillverkas inte som vi inte har någon nytta av och som istället förstör vår miljö? Och hur många människor håller inte på med att kontrollera att alla följer alla lagar och regler och, och så vidare. Va? Så att vi har otroligt mycket arbete som egentligen skulle försvinna i en annan typ av ekonomiskt system. Men vi förstår ju också att en annan typ av ekonomiskt system, det är ingenting som bara uppstår sådär. Det, det kommer antagligen att behövas en del svårigheter där man ser att det här ekonomiska systemet faktiskt är ett fördolt eh, Kriminalitet kan man säga det. Det vill säga att man har i vårt nuvarande system så är det självklart att man kan tjäna pengar på andra, man kan spekulera, man kan så att säga skapa pengar från ingenting. Och Det här måste bli väldigt tydligt för, för människor och då kommer ju folk också att kräva att det skapas andra system. Just det, jag minns, det tror jag du sa till och med, jag vill leva i ett system där det är lagligt att, att stjäla från andra. Jag tror du uttryckte det väldigt konkret. Ja, så är det ju. Det är ju helt olagligt om jag går och tar din plånbok. Men om jag däremot gör en transaktion där jag köper in någonting billigt och så lurar jag på dig det för dyra pengar och så får jag din plånbok i alla fall, då är det helt lagligt. Och det är ju ingenting, alltså, Så här ska det ju vara naturligtvis just nu. Många människor har fortfarande den här lusten att leva ut den här principen. Men fler och fler människor känner att de inte vill vara med i det här längre. Och de börjar då också, Många av dem att försöka leva på ett annat sätt. Att de bryr sig inte om att kanske göra karriär, jobbar mindre kanske lägger mer av sin tid på alltså att arbeta i ideella organisationer, välgörenhet. Vi har ju till exempel ju i Malmö ett fantastiskt initiativ som heter Kontrapunkt. Från början var det ju en kulturförening men när alla flyktingarna från Syrien kom så byggde man om det till en Ja, flyktingförläggning, kan man nästan säga. Men allting drivs ideellt. Och idag jobbar man med hemlösa. och så vidare. Så att I Malmö finns ganska många människor som använder en stor del av sin tid helt enkelt för att hjälpa andra. Och det är väldigt fint att se. Och, och I samband med det ska jag kanske också säga att för den människa som har kommit lite längre och, och tröttnat på kapitalism och, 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 och de juriska principerna så det enda sättet att känna tillfredsställelse är ju just att vara till hjälp. Mm. Så Det är ju det också det som märks bland många människor nu att man har ett behov av att vara till hjälp i den här eh, världen. Egentligen kan man ju tänka... Då, om man ser, vi har val snart här i september i Sverige. Och om man ser på bilden som rapporteras i media så kan jag ju direkt känna nu att man saknar ju fler, mer rapportering och fler berättelser om det du berättar nu. För man kan ju få bilden av att... I Sverige är det ingen som, som har någon större lust att hjälpa flyktingar och det är inte det som politiker räknar med. Men det är väl egentligen en ganska falsk bild. Vi ser att den stämmer säkert delvis, men allt det här andra positiva som du tar upp, det finns ju också. Absolut, så är det. det. Det sker en stor förändring. och Man kan ju säga att väldigt många människor går ju idag, som vi brukar säga, går in i väggen. Och varför gör man det? Jo, det gör man ju djupast sett ofta därför att man är så mätt på det här systemet. Man försöker pressa sig till någonting som egentligen inte riktigt passar en. Eh, och vi ser ju att det här drabbar fler och fler människor. Man kan se att i vårt svenska samhälle så känns det som att eh, det faktiskt är, är en växande grupp människor som har passerat alltså de här mer grövre juriska stadierna och verkligen längtar efter någonting annat. Men precis som du säger så finns inte det något politiskt uttryck för det här. Det finns små partier äh, som tar upp det här men de stora partierna har egentligen inte förstått den här strömmen utan håller fast vid gamla ideal och tror att man ska få röster genom att utlova mycket pengar i plånboken. Och såna saker. Så att vi lever ju på sätt och vis i en tid utan ideal och idealister. Men det finns ändå väldigt många underifrån. skulle Jag säga. Jag ser ju dem hela tiden dagligen. Det sitter ju oerhört djupt, det där fascinationen för pengar och guldet. Jag tänker på den historien som finns i Bibeln om jag minns rätt så skulle Moses upp och hämta de där två stentavlorna. Och under tiden så skapade människor en guldkalv som de dansade runt och hade fest. och Det såg Moses då när han kom tillbaka. Om man tänker på att han då i det här representerar någon slags moral som är anpassad till den tiden, fast det är ändå giltigt i vår tid. Så tänker jag så fort någon som har en moral som pekar åt någon slags osjälviskhet om den inte är tillräckligt stark, då verkar det som det här av sig självt nästan kommer upp. Att människor har ingenstans... De blir helt vilsna. Och då blir det den här symboliska dansen runt guldkalven som jag tycker är väldigt... Den är faktiskt ganska intressant. Så den har vi ju liksom i, våra, i vårt undermedvetna som, som en myt, kan man säga. Och den är, det är den fascinationen jag tänker att vi måste ju kollektivt på något sätt vakna upp i den där hypnosen. Så är det säkert, och, och, och det är klart att där kommer det att få bli eh, kanske ekonomiska krascher och svårigheter. Så länge människor har det så pass bra som de flesta har det i Sverige så, eh, så är man ofta inte beredd att göra några förändringar. Men vi kan också säga att i den officiella politiken så pratar man ju oftast inte om de som står allra längst ner i samhället. Va? Vi ser ju också en ökad utslagning och vi har många papperslösa som lever helt utan rättigheter och så vidare. Så vi har ju också en svart ekonomi och en väldigt mycket utslagna människor längst ner i samhällsbotten som vi inte pratar om. Så jag är alldeles övertygad om att den gruppen kommer att växa och därmed så kommer man också pressa på med förändringar. Man kan fundera på då ändå när du säger att än så länge finns det inga politiska uttryck för det här. Nu kan ju inte vi riktigt göra profetier om vad som händer de närmsta åren. Martinus ger oss ju en väldigt övergripande perspektiv när han säger vad som ska hända på sikt. Men, men du ser ju ändå mycket trender i, just bland de unga. Tror du att det kommer att komma någon ny, ny 70-talsvåg eller något liknande? Jag var lite för ung för att uppleva den. Men jag kan ibland sakna den energi som jag inbillar mig fanns då. Någon slags Utopi, faktiskt, eh, om man nu ska kalla det för utopi. Om Man vill förverkliga det med någon slags riktning att arbeta mot. som också tar sitt politiskt uttryck. Tror du att det kommer? Alltså, skolan jag jobbar för och, och väldigt många omkring mig de ingår ju i det som man kallar för omställningsrörelsen som ju kommer från England från början. Med, där kallar man det för transition towns. Och Det är ju en tanke om att man ska hitta ett mer hållbart sätt att leva. Leva mer i, i samklang med naturen och att bygga upp eh, andra typer av strukturer. Och Där har man ju till exempel också byggt upp eh, andra ekonomiska system, har sin egen valuta och ja, man, man testar många olika saker. Så att det här är ju eh, faktiskt också en rörelse men den speglas inte i vanliga media. Till exempel i Malmö kommer vi i höst ha den stora degrowth growth conference alltså nedväxtkonferensen. Alltså istället för tillväxt så, har vi ner, så pratar man om nedväxt. Och då kommer folk från hela världen för att jobba med det här konceptet. För att väldigt Många människor runt, klot, runt klotet inser att vi, det är liksom klotet... Ekonomin kan inte bara växa, och växa, och växa, vi kan inte bara producera mer och mer. Så att, jag tycker ju att det finns en sån mm. motrörelse men den är inte förankrad i politiken och ledarna och inte heller i media. Så den kommer inte fram på det sättet. Men jag möter ju hela tiden människor som är intresserade av det här. Och när man pratar även med ja, mannen på gatan, om man får mm. säga så så förstår ju väldigt många människor i vårt land att det inte är möjligt att bara fortsätta med evig tillväxt. Men man vill inte riktigt ta liksom, steget och göra något konkret åt det utan man tänker väldigt kortsiktigt. Jag kan tänka mig att det blir ett visst uppvaknande efter den här torra sommaren och alla bränderna. Och Det här sätter ju också väldigt mycket fokus på vår matproduktion och också på vad vi äter. Och där finns ju också en... ju en trend som är, alltså går mycket snabbare än väl någon av oss kunde ge, gissa. Att så många skulle vilja bli vegetarianer och till och med veganer. Att den här alltså djurens rätt hur det har kunnat växa fram så snabbt... Det är ju, jag menar, när jag var ung och vegetarian så var man ju liksom en konstig kuf. Och idag är man bara helt normal. <laughs> så att här har vi en otroligt snabb utveckling. Får man får säga. Och vi får väl räkna med att det här styrs ju av försynen som också kommer med inspiration på olika sätt och att det går i olika steg. Och just nu så verkar det vara väldigt viktigt från försynens sida att driva på utvecklingen när det gäller alltså att bli vegetarian och vegan och så och Det här driver ju också på att det kommer väldigt många nya produkter på det här området och så småningom kommer det också sätta sin prägel på även på jordbruket. Och där har vi ju ett intressant år att se fram emot. Alltså den här Torkan gör ju att bönderna har svårt att hålla sina djur med foder. Så Vi får se vad, vad som händer, här om vi kommer drastiskt att minska vår, alltså kor och grisar. och sånt där i vårt land. Kommer det att bli mer vegetarisk mat? Ja, man kan ju hoppas, om inte annat. Men det verkar så också som för sina arbetar på det sättet. Jag tänker han har skrivit någonstans, Martinus, att ju, ju fastare man är i en viss så att säga, mental form som inte har en utvecklingspotential, desto hårdare behöver man skakas om. Och det är klart att det här med de här bränderna, vad var det uppe i 80-tal bränder eller någonting sånt där, när det var som värst, det, det är klart att människor funderar ju. Och inte minst i de områdena där folk drabbas. Men då ser man ju också samtidigt den här lusten att hjälpa till som du också nämnde i ditt föredrag. Alltså Brandmän från Tyskland. De hyr in italienska specialplan som kan vattenbomba eller vad det kallas för. Och så vidare. Så att det är också intressant att de här lokala företeelserna drar till sig det globala samhället. Det finns en lust och en, framförallt en organisation. Det är möjligt att hjälpa. Vi ser att eh, jag får hjälp den här gången. Nästa gång är det min tur att hjälpa dig. Jag tror att lite sånt smyger sig in i och en tacksamhet över att det att, att, att är så på riktigt. Jag ser det som en slags förberedelse det som har skett nu att vi har fått mobilisera på ett positivt sätt i Europa och hjälpas åt. Va? Och det kommer vi säkert att få göra i många fler situationer i framtiden. Samtidigt måste ju Sverige också släppa kanske en liten naiv bild vi har av att Allting kommer att fungera med marknaden som ska sköta det mesta. Vi behöver nog också fundera över att vi kan ha en bättre självförsörjningsgrad när det gäller mat, till exempel. Och det verkar inte helt dumt att vi också investerar i några brandflyg. Så att säga. Det är en förändrad värld vi lever i. Ja, den här osynliga handen, det finns väl ett begrepp? Som den osynliga handen ska den själv åstadkomma någon reglering av ekonomin. Och vad jag förstår så är det inte bara osynligt, den finns inte. Det är ett, det är ett stort lurendrejeri. Så att det där är en, en av de faktorer som vi successivt till mans måste genomskåda. Men det är ju ändå fantastiskt med Martinus visioner där om det framtida arbetslivet också. När vi inte längre har den här ekonomiska pressen, när vi inte måste ha tillväxt hela tiden, utan när vi istället har en planerad ekonomi där vi ser vad människor behöver. Då kommer vi ju behöva arbeta så otroligt mycket mindre. Och alla kommer att kunna utbilda sig och arbeta i de fält som intresserar dem. Och om det finns tråkiga arbeten så får vi väl dela på dem, så att säga. Så ungefär som man gör i ett hushåll. Men det kommer ju också vara en enorm befrielse för människor. Att inte behöva gå och slita sina 40 timmar i veckan, inte vara rädd att förlora jobbet. ja, Ni vet allt det här som tynger oss. Hur ska jag betala min, min hyra, mina lån och, och, och så vidare? Va? Så jag tänker att bara att plocka bort den ekonomiska och liksom arbetspressen på människor. Så otroligt hur mycket humant som finns redan hos de flesta människor. Man kan ju också märka det själv, även om jag... jag får Jobbar i ett ganska humant sam sammanhang kan man säga så märker jag ju ändå att det är vissa saker som man liksom pressas av ekonomi hinna med och, och, och så vidare. Så att när jag kommer hit och känner atmosfären här så får man mycket mer en känsla av hur det framtida samhället kan fungera. Och att bara se hur Klint fungerar med alla frivilliga arbetare och det finns alltid mat på bordet, det är städat på toaletten och undervisningen flyter på. Alltså det är helt fantastiskt alltså att det är så mycket självorganisation och så mycket ansvar som tas av olika människor. Man glömmer av det kanske när man är här för att det fungerar så väl. Och det är också så det framtida samhället kommer att fungera väldigt mycket. Va? Man behöver inte så mycket styrning uppifrån när var och en tar sina ansvar. Ja, något som man verkligen tänker på när man är här till exempel och säkert på andra ställen också, kanske på, på er folkhögskola, det är att man bara man har tillgång till saker så behöver man inte så väldigt mycket utrymme för sig själv. Här bor man ju så ganska enkelt, man har en säng kanske och ett bord. Och så har man tillgång till en massa saker som är gemensamt. Och jag för mig att du nämnde någonting under ditt föredrag också om att ägodelar är ju faktiskt, vi kanske tror att ägodelar ger oss väldigt mycket tillfredsställelse men de kanske egentligen är en belastning, de kanske binder oss egentligen, binder fast oss. Så att säga. Vi blir rädda för att förlora dem, vad ska hända med det? Och, och så vidare. Vi låser om våra saker. Det kanske händer något med bilen. Det, det är också mycket källa till oro. Absolut så är det. Och jag berättade ju också på föredraget om eh, nya typer av kollektiv där människor går samman för att man har kanske eh, man vill helt enkelt ha ett kreativt sammanhang. Och i Stockholm finns ju till exempel det som heter Techfarm där många människor som jobbar inom IT och teknik bor tillsammans. Jag tror att det är, det är inte så många lägenheter, kan det vara? 7–9, som man använt till det här kollektivet men det bor alltså 50 människor där. Så eh, de som bor där har ju väldigt små egna sovrum men sen har man stora ytor för att sitta och jobba ihop. För att, ja, man, har, alltså, man har kök, och kock och vardagsrum och, och så där. Anledningen till att man vill bo där det är ju just att man vill inte lägga sin tid på att ta hand om så mycket prylar. Och istället så vill man kunna ha kreativa möten. Och det liknar väldigt mycket det vi har här på Klint. Vi har inte så mycket prylar, men vi har väldigt många kreativa möten. Och man märker ju att man mår ju betydligt bättre av det än att gå och, och torka i bokhyllan. hela tiden. Så att, och det är intressant då att se att människor som egentligen inte gör det för att man skulle behöva det ekonomiskt, Utan man har en, en bra lön men man väljer ändå ett sånt här levnadssätt och, och det här verkar vara liksom någonting som sprider sig över världen just bland unga välutbildade människor. Att istället för att visa upp sig genom bilar och villor och, och, och sådär så väljer man att leva det här kreativa och enkla livet. Något som du tog upp också på ditt föredrag. Martinus sa ju förutspått att stormakterna kommer att gå under. Och med dem kan jag tänka mig ett ekonomiskt system som vi har nu. Jag får en känsla av att det är sammankopplat och jag menar Då kanske den där slöjan, som jag pratade om, hypnosen, har släppt när tillräckligt många människor får uppleva konsekvenserna av det. Här in på bara skinnet. Så Hur, hur tänker du? Hur, hur ska en sån sak som USA andra stormakter gå under? Ja, så alltså Vi vet ju inte det exakt. Han, Martinus tar ju upp det där i- eh, när han, prö, han pratade på Klint. Det var ju 1978, han var här och när det var påskarbete och så pratade han till folk. Så spelade man in det där, och det finns som en artikel. som heter Den nya kulturen. Och där säger han ju precis det du tar upp, att redan i det här århundradet så ska stormakterna försvinna. Och det är ju svårt för oss att tänka idag eftersom de har så dominerande funktioner. Och de har ju också hittills, sedan andra världskriget, så har ju de lyckats hålla i stort sett krigen på andra delar i världen, och hålla sig själva fria. Men det är klart att vi måste ju räkna med att det karmatiskt sätt så kommer de också att få väpnade konflikter i sina länder. Och man kan ju tänka sig både att det blir krig mellan stormakter. Man kan också tänka sig att det blir rätt mycket uppror och inbördeskrig. Eh, I ett land som USA till exempel där det är så stor skillnad mellan fattiga och rika. Så kanske det finns en gräns för hur länge man kan ha det så. Det kan också bli uppror så att säga inom länderna. Men sen kan man också ju säga att alla stormakterna de lever ju på att de har pengatillgångar, helt enkelt. Och där kan det ju ske saker med valutor och, och sådana saker som gör att länder ganska snabbt går bankrutt. Och där kan de ju också föra en slags krigsföring på valutaområdet, på finansområdet och Det är ju både stater, då och enskilda företag och personer som naturligtvis har mycket pengar. så Exakt hur det här kommer att gå till det, det vet jag inte men det kommer säkert att ske på, på många olika sätt. Kan man säga. Och kanske är det så att... Alltså vi, har, vi såg ju hur, hur muren mot öster så att säga, hur den bara föll. Det var ju väldigt märkligt. Ingen hade riktigt förstått det, och så, så försvann den bara. Va? Och, jag kan tänka mig, och det, det beror naturligtvis på att människors mentalitet har förändrats. Så Den mentalitet som uppehöll muren den hade helt enkelt gått under, och då försvann muren. bara. Jag kan tänka mig att stormakterna heller kanske inte finns riktigt så som vi tror. att de finns. Utan den mentalitet som har hållit ihop dem den kan redan vara på väg liksom att förändras. Och då, då faller det bara. så att säga. Ja, det där är verkligen intressant. För jag... Jag läste tyska precis där hösten 1989 och, och pratade med människor som verkligen var insatta. Det fanns till och med något som hette DDR Kulturcentrum kvar den hösten. Och det var verkligen ingen som förutsåg det hela. Och då var det alltså, inte bara vi svenskar utan människor som hade god inblick och god insyn. Och de var totalt chockade över att det gick så snabbt. Och precis som du säger var ju systemet nästan eroderat. Men sen var det väl försynens hand som såg till också att det gick ganska oblodigt till, eller väldigt smärtfritt. Och vi kan ju inte vara riktigt säkra på att stormakternas fall kommer att gå till så. Det kan vi inte veta. Det kan vi inte. Och det hade blivit väldigt märkligt om Martinus hade berättat för oss exakt. Då hade vi framstått som en domedagssekt som hade en, profet en exakt profetia. Så att det är nog faktiskt väldigt tur att Martinus bara har pratat om det här ganska löst, kan man säga. Han har å ena sidan förberett oss på att det kommer att bli svårigheter. Man kan också säga att i samband med det så har han ju sagt att Skandinavien är ändå den tryggaste platsen att befinna sig på. Och att Någonstans måste ju kulturen finnas kvar på jorden. Så man kan ju säga att vi som bor här verkar ju ha som huvuduppgift att kanske ta emot flyktingar, att upprätthålla och bygga vidare på ett välfärdssamhälle och att verkligen kunna inspirera andra människor till det. Och Jag tror också att Alltså många, just nu så finns det mycket rädsla för flyktingar och man menar att de kommer och tar våra pengar och, och så vidare. Eh, men jag tror att väldigt många, många kommer ju hit naturligtvis för att det är en katastrof där de befinner sig. Men det finns också många som kommer som längtar intensivt efter en ny kultur. Som befinner sig i länder där man är, alltså har väldigt strikta regler för vad, ja, vad som gäller mellan man och kvinna och, och hur samhället ska vara uppbyggt. Och Folk längtar intensivt efter någonting annat. Och så att man, kan ju, man pratar om ekonomiska flyktingar men jag skulle kunna säga också att det är kulturella flyktingar. Eller det är en ny idévärld. man vill komma in i. Många vill att deras barn, och kanske särskilt deras flickor, ska få en bättre utbildning. Det har jag sett också på mitt arbete. Det kan vara somaliska kvinnor som själva faktiskt inte kan läsa och skriva som verkligen har velat att de ska komma till Sverige för att deras döttrar ska få göra det. Så det är kanske också är en aspekt som man inte riktigt ser. Att det finns en väldig humanitet bakom den lusten. Sen kanske det inte var så lätt som de hade tänkt sig när de kommer hit men det kommer ju att gå bra för de här barnen. På, på sikt, så, det kan ju vara svårt för första generationen, andra generationen men på sikt kommer de ju in i det här samhället. Och man får ju också tänka på att Martinus säger att försynen är med hela tiden och styr vilka människor som ska dö i ett krig eller skadas och vilka som inte ska ha den karman, utan också så att säga, räddas till någonting annat. Så att Det är viktigt att vi förstår att eh, vi, har ju också, en, eh, vi är också en del i detta. Det kan vara en del av våra arbetsuppgifter så att, säga, att sprida vår kultur. Och, det är skönt att få göra det på ett sånt här sätt. Vi behöver inte vara kolonialister som sprider ut kulturen utan folk kommer till oss, bina kommer till honungen som Martinus säger. Det där uttrycket kulturella flyktingar, det är ju faktiskt mycket bra. Det hör man ju aldrig. Alltså som en tanke då att vi som har nått en så pass hög nivå när det gäller välfärd och, får man väl säga, ändå ett demokratiskt samhälle, vi är ett studieobjekt på lång sikt. Jag tror också att många av de som flyr här nu kommer att vilja flytta tillbaka till sina hemtrakter. En del stannar, en del flyttar tillbaka. Och då är ju det här begreppet kulturella flyktingar det är ju jätteintressant. För vad, vad tar de med sig? Jo, de tar med sig ett helt annat sätt att se på kvinnor till exempel, kvinnans roll. Som är, och där väntar man ju bara en, en stor explosion i arabvärlden när de släpps via den kraften, förstår vilken, vilken revolution. Och, Ta med sig de här exemplen hur man så att säga fördelar någonting rättvist och har en omsorg om de svagaste. Ta med det till sina hemländer. kommer som en vitamininjektion, en mental vitamininjektion. Och vad vet, Vem vet vad som händer då? Precis. Och man kan väl säga att Det skedde ju delvis vid den, eh, alltså på 90-talet när det kom mycket flyktingar från eh, forna Jugoslavien. Det var många som kom hit. Och, men en hel del av dem har också återvänt. En del är kvar. Men man kan tänka sig att de som återvänder också är en del i att bygga upp. Och som du säger komma med, med ny inspiration. Så att på det sättet så är ju vi en del av världsåterlösningen. Vi kan också hjälpa till. Och vi har så att säga krigat av oss lite tidigare. Och här finns ett stort intresse för välfärdssamhället. Även om det också är lite hotat och bryts ner lite grann nu så ligger vi ändå hästlängder före de flesta länder också i Europa. kan man säga. Så vi, vi, kan glömma det, eller vi, ja, vi glömmer bort det lite grann här nu för att vi ser en del försämringar i vårt samhälle. Men på det hela taget så finns det en väldigt human kultur hos oss. Och Det märker man ganska snabbt när man reser i världen. också. Mm. Ja, verkligen, och det är upplyftande att tänka på det. tycker jag. Man ser det även i skolans värld och i utbildningen att det har hänt väldigt mycket bara under min egen livstid. Men kanske ännu mer om man går lite längre tillbaka, vilken skillnad det är på hur man idag ser på alla barns rättigheter att få en skolgång som är anpassad till dem och, och så vidare. Det är liksom en, annan, en annan respekt och mycket mer prat om värdegrundsfrågor och hur vi bemöter varandra och så. så. Visst händer det saker? Det här är jättespännande och vi ska kunna prata länge. Vi ska snart runda av här faktiskt. Tiden går. Men jag skulle bara vilja haka på en gång till ändå om de här framtida palatsen. Nu är jag väldigt så här konkret men jag har en liten fråga till er för att idag är ju faktiskt så att trenden går mot att allt fler människor söker sig till städer. Och jag förstår det så i många länder. Men i alla fall i, i Sverige. Att man ser att man söker, söker sig till de större städerna. Stockholm växer ju otroligt snabbt. Ser vi som bor i Stockholm. Det är ju knappt att det blir några områden kvar. Men i framtiden ska vi alltså inte bo så. Vi ska bo i palats. På landet. <laughs> Vad tror ni här? Är det så att vår teknologi kommer att vara så utvecklad? Så det kommer liksom inte riktigt att behövas de här städerna som vi har idag? Eller vad tror ni? Hur kommer det att vara? Alltså, man kan ju förstå att det här ligger en bit framåt. För det är klart att Städerna de finns ju där just nu. Och man kan väl säga att vi, har ju, vi börjar ju liksom nå en gräns där vi har väldigt stora städer som inte är speciellt trevliga att bo i med enorma trafikstockningar och miljöproblem. och allting. Så jag tänker nog ändå att det här ligger ganska långt, långt framåt i tiden. Men Jag tror precis som du att vi kommer att ha tekniska lösningar. Vi kommer att ha fantastiska farkoster så att vi enkelt kan glida runt i luften och flyga iväg och iväg hälsa på andra palats. Och vi kommer att kunna koppla upp oss med teknik och liksom umgås med andra. människor. Och vi kommer säkert att flytta runt och byta palats lite då och då och glida runt i världen. Så Ja, för mig låter det som en väldigt trevlig kultur. Och vi vet ju inte heller vad är, hur stort kommer ett palats att vara? Det kanske kommer att vara tusen människor som bor där. Alltså, det kommer nog ändå vara relativt stora grupper, kan man säga. Jag tänker mig att det här hänger också ihop med den här stora omdaningen av samhället som jag har varit inne på. Jag tror att ett sånt skede, en sån händelse kommer att skaka om mänskligheten till en sån grad att materiella värden kommer att hamna lite längre bak på, på liksom önskelistan. Det handlar också om en själslig mognad, tror jag, som, som, som ligger till grund och kan bära det här nya sättet. För det här väcker ju också en... Människan har ju liksom en konstnärlig ådra i sig som tar sig så många olika uttryck. Och det behovet att liksom uttrycka sig i den och leva i de miljöerna kommer också att släppas loss. Vill jag mena. Som varför människor flyttar in till städer nu, det är ju av en enkla anläggning. det finns ju arbete där. Om man tittar på Sverige till exempel, hur många småorter är som inte av, avfolkas? Det finns, inga liksom, det finns ingen service längre. Det finns ingen post. Det finns inte, inte det. Det finns inte Försäkringskassan. Det finns inga sjukvård. Eller det finns inga vårdcentraler. Det är klart att man flyttar in dit där det finns. Men om man så att säga flyttar ut det där igen. Då är det klart att man, man vill ju bo sådär. Och som du säger, den tekniska utvecklingen. Är så, vem vet hur vi kan resa i framtiden? Hur fort, hur fort det går och sådär. Men jag tror att behovet av skönhet, behovet av etik, behovet av helt enkelt vackra omgivningar. Kommer att, det kommer att bli ett jättestort behov av det. Och det kommer att väcka oss en enorm skaparkraft. För det hänger så väl ihop. Skönhet och moral och etik hänger ihop på något sätt. Det här med kärlek och moral, samma sak. Moralen är inte fullständig om det inte finns kärlek och kärleken är inte fullständig om det inte finns moral. Så att det där på något sätt hänger ihop med våran polförvandling. Med, med att vi gör oss av med de här juriska begären, det vill säga ärgerihet. Att vi ska knuffa oss fram och vi ska liksom samla på saker som hamstrar, utan att säga något ont om dem. Men hela det här inställningen, vill jag mena, det kommer att bli en ordentlig omsvängning skulle jag tro. Ja, man kan ju säga att Städerna har säkert tillkommit också för att ge människor en forcerad utveckling. Vi får otroligt många möten, men vi, alltså våra sinnen blir också delvis förstörda av alla oljud, allt, allting vi har omkring oss och hela också de tankeklimat som finns där. Alltså jag kan själv må nästan dåligt av att gå in på ett köpcentrum för man möter så många människor som går runt i stress. Så Jag tänker också att vi ska ju bli förfinade människor med, med förfinade sinnen. Och alltså En framtidsmänniska skulle gå under i en stad och i det tankeklimat och det, det som sker där. Så att Vi behöver väldigt förfinade omgivningar. Vi kommer ju mer och mer att gå över till att bli andliga väsen. Så det blir också självklart att vara nära naturen och att vara i sammanhang där människor helt enkelt är lugna och harmoniska och mår bra. Vi tänker ju kanske inte på det i vardagen, hur dåligt vi mår av att vi möter all den här stressen, hetsen, aggressiviteten omkring oss. Och den skapas ju, ju det vet man ju När man sätter djur i, i klumpar ihop djur Så vet man ju att de också blir stressade och börjar hacka på varandra. och så vidare. Så vidare. Det är ett slags onaturligt stadium som vi delvis har vant oss vid. Men egentligen vill vi ju somna med... Vinden i öronen och fåglarnas kvitter och, alltså, och känna oss som en del av naturen. Och Det tror jag vi ska komma tillbaka till. Jag tänker att du har helt rätt. Och som vi redan har sagt så får man ju faktiskt en liten försmak av att man kan leva så här här i klint, Martinus Center. Och alla de studenter som ni utbildar på er folkhögskola, de blir ju också rustade för att börja skapa den här typen av samhälle, ett annat samhälle. Så det är väldigt hoppingivande och optimistiskt att höra om det här. Och Man kan också läsa mer i Martinus egna verk och läsa de här artiklarna som du nämnde, Karin, om man vill läsa lite mer om de här palatsen. <laughs> och det andra. Väldigt spännande, och där får vi runda av för idag. Tack så jättemycket för att du ville vara med i podden, Karin. Tack ska ni ha. Och på återhörande.